Hej! Här har du en låda som gör beräkningar. Beräkningar. Vad betyder beräkningar? Betyder plus, minus, gånger, dela med. Det heter beräkningar. Du har bara de här 4 nu. Kanske senare läser mer. Men nu beräkningar betyder plus och minus, gånger och dela med. Och låda här programmering samma som miniräknare i telefonen eller vanlig miniräknare. Det är programmerad. Man säger gör så här och den gör. Så du stoppar in ett tal, det kommer ut ett nytt tal. Varje gång olika. Ibland gånger, ibland plus, ibland dela med, ibland minus, ibland 2, 3 stycken. Både plus och gånger. Ibland minus och plus, ibland dela med. Så det är jätteolika. Hur vet du vad som kommer ut och vad man har gjort? Du tittar på din fråga. Här till exempel, vi tänker att vi har en låda som är programmerad att den multiplicerar. Multiplicera betyder gånger. Multiplicerar alla tal med 7. Bara multiplicera med 7. Rita av tabellen och räkna ut vilka tal som kommer ut. Du bara skriver vad som kommer ut här. Det finns en tabell. Tal som kommer in och tal som kommer ut. Du stoppar in 2. Lådan multiplicerar 2 med 7. Vad blir resultatet? Det blir 14. Du skriver 14. Du stoppar in 5. Lådan räknar 5 gånger 7. 35. Och så vidare. Jätteenkelt. Det måste vara samma sak hela tiden. Man kan inte säga här gånger 7 och här säger plus 7 och här säger minus. Det går inte. Samma sak. Gånger 7 här, gånger 7 här. Men de här talen är olika. Men beräkningar samma. Gånger 7, gånger 7, gånger 7, gånger 7, gånger 7. Annars är det fel. Det måste vara precis samma. Nummer 2. Nu tänker vi att lådan är programmerad så att den först multiplicerar. Så första multiplicera. Vad gör sen? Den gör 2 saker. Multiplicera med 2 först och sen addera med 5. Betyder först gånger 2 och sen plus 5. Jag måste förstå vad addera betyder. Vad subtrahera betyder. Vad multiplicera betyder och vad dividera betyder. Annars kan jag inte räkna. Så den här lådan du stoppar in ett tal. Så tar den här talet 3, multiplicera med 2. Hur mycket blir? 2 gånger 3, det blir 6. Sen 6, sen plussar man, adderar man med 5. 6 plus 5, hur mycket blir? Det blir 11. Samma sak här. 7. Först multiplicerar vi med 2. Då blir det 14. 14 plus 5. Vi gör precis samma sak. Så vi räknar här, skriver här. Räknar här, skriver här. Men först måste vi multiplicera. Inte först addera, nej. Först 2 gånger 20, 40 och sen 40 plus 5. Så 40 plus 5, hur mycket? Det blir 45, så skriver jag 45 här. Och så gör du alla de andra. Alltid, alltid, alltid måste vara samma sak. Gånger 2, gånger 2, gånger 2, gånger 2, gånger 2. Plus 5, plus 5, plus 5, plus 5, plus 5. Men talen är olika.
Här är 3, här är 7, här är 20. Beräkningen är precis samma. Nu tänker du bara fylla i den här tabellen. Tal som kommer in. Här säger de till dig. Du har en låda programmerad. Först dividera med 3. Då går du och skriver. Först dividera 3 med 3. Alla dividerar med 3. Du har 3 betyder 3 dela med 3. Här 9 dela med 3. Så alla tal tar du och delar med 3 först. Så skriver du alla igen här. Bara dela med 3. Dela med 3. Det blir lite för mycket, jag vet inte. Det kanske är så. Så 3 delar med 3. 9 delar med 3. Skriv bara. 15 delar med 3. 24 delar med 3. 30 delar med 3. Skriv. Och sen, nu är det inte bara dela. Det finns annat också. När du delar med 3, vad gör du sen? Du ser först, alltid du har först, sedan. Betyder du har 2 beräkningar. Först division, sedan subtrahera. Minus, med vad? Med 1. Så, alla minus 1. Minus 1. Så, nu räknar du. 3 delar med 3 lika med 1. 1 minus 1 lika med 0. Det kommer 0 ut. Här. 9 delar med 3. 3. 3 minus 1. 2. Då skriver du 2 här. Så då fortsätter du med samma sätt. 15 delar med 3, 5. Och sen 5 minus 1, 4. 24 delar med 3, hur mycket? Och sen minus 1, hur mycket skriver du här? Samma sak, 30 delar med 5, delar med 3, sorry. Och sen minus 1. De säger till dig precis vad du ska göra. Först dividera med 3, sen subtrahera med 1 och skriv svaret här. Nummer 4, lite svårare. Hur är lådorna programmerade? Nu vet du inte här, du måste själv tänka. Du måste säga till dig själv hur 4 blir 24. Du kanske säger 4 plus 20 blir 24. Det är rätt. Men sen när du kommer till 6 plus 20, du måste alltid göra samma. Plus 20, här också plus 20. Inte olika. 6 plus 20 blir inte 36. Då måste du säga det här är fel. Det här är fel, du går tillbaka. Du säger, vad ska jag göra? 4 liten, 24 stor. Betyder bara plus eller gånger. Inte minus och dela med. Inte minus, inte dela med. Eftersom 4 liten och 24 stor. Inte minus, inte dela med. Gånger eller plus. Då säger du, kanske gånger. Kanske gånger, då tar du 4 gånger vad blir 24? Gånger 6. Då tar du gånger 6. Blir 24. Här, 24. Du tar nu 6 också. Och 8 och alla andra och se om det stämmer. Så 6 gånger 6 blir, ja det stämmer, det blir 36. 8 gånger 6, det stämmer. Så då vet du här att du multiplicerar alla med 6. Men du måste själv lista ut när du gör prov, kanske inte samma sak. Kanske något annat. Då måste du veta gånger vad, plus vad. Här är enkelt, bara gånger. Här kanske lite svårare. Du har 12, kommer ut 1. Du säger kanske 12
minus 11 blir 1. Rätt. Men 18 minus 11 blir inte 2. Då är det fel. Fel. Vad ska jag göra? Du måste lista ut. Du måste tänka jättemycket. Göra mycket fel. Sudda. Komma tillbaka. Du kanske säger, aha, om jag tar här, eftersom 12 är stor, 1 är liten, då måste du tänka dela med eller minus. Du säger, aha, om jag tar 12 och delar med 3, hur mycket blir? Det blir 4. Och sen tar jag 4 och minus 3. Då blir det 1. Jättebra. Vi tar 18 och ser om det är samma sak. Jag skriver med rött. Vi tar 18 också. Och 30. Och sen gör du de andra själv. Så ta 18. Dela med 3. Minus 3. 18 delar med 3 är 6. 6 minus 3 är inte, då är det fel också. Då är det inte dela med 3, dela med 4 kanske. Vi delar med 4 och ser om det kanske är bättre. Men vi kan inte ha 18 delar med 18 delar med, vi delar med 6 då, kanske bättre. Inte med 3. Vi delar 12 med 6 då. 12 med 6. Hur mycket? Det blir 2. Och minus 1. 2 minus 1, 1 rätt. Vi tar 18 också. Vi delar med 6 då. Och sen 18 delar med 6, 3. 3 minus 1 blir 2 rätt. Och sen tar du 30. Och så delar du med 6. Då blir det 5. 5 minus 1, det blir 4. Jättebra. Och så tar du samma sak, det andra. 42. Alltid måste vara samma. Dela med 6, dela med 6, dela med 6. Minus 1, minus 1, minus 1. Det ska inte vara olika. 42 dela med 6 lika med 7. 7 minus 1 lika med 6. Jättebra. Och tar du också 54. Delar du med 6. Det blir 9. Och 9 minus 1 blir 8. Jättebra. Och så kommer du hit. Du ser du har 2 blivit 5. Du ser kanske 2 plus 3 blir 5. Jättebra. Men sen har du 3 här. Plus 3. Det blir inte 7. Då är det fel. Då måste de ha gjort något annat. Kanske man har tagit 2 gånger 2 plus 1. Kanske man har tagit så 2, 3, 4, 5, 6. Om jag tar 2 gånger 2, då blir 4. Plus 1, då blir 5. Jättebra. Om jag gör samma sak här. 3 gånger 2, det blir 6. Plus 1 blir 7. Jättebra. 4 gånger 2, samma sak här. Blir 8. 8 gånger 1 blir 9. Jättebra. Så, ja. Då bara gånger 2 plus 1. Men det kräver mycket övning. Att du övar. Du måste själv kunna. Ibland utan hjälp. Veta. Hur vet du? Genom att träna mycket. Ja, det är så bra.